Nu ska Kajan bada. Så, nu stänger vi av vattnet här. Så. Är det skönt, Kajan? Är det skönt? Va? Var du redan klar? Är du redan klar? Ska vi inte bada mer? Ja, hoppa inte. Vad skönt. Jaha, du skulle upp och bajsa. Ja, men det var ju smart. Vad så skönt. Och då är du klar nu. Har du badat färdigt? Nej, du skulle bada lite till. Ja, lite mer.